Shalom, shalom, ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም Shalom Guds församling, Guds frid. ሎም ድማ ኣንሓኹም ሰላሓዲን ምስሓውና ሴም ከም ትኹሉ ግዜ ንጎንጎን መጸኩም ዝበለጸ ቃል ንዝበለጸ መዓልቲ ድብል ፕሮግራም ሒዝና መጺና ኣለና Och det här är broder Saladin med broder Sam från CRG Studio, det bästa ordet för den bästa dagen. ሎም ንካፈሎ ቃል ዘርኢ ዝብል እዩ Och dagens ord det är frö. መጽሐፍ ቅዱስ ገላትያ 6:7 I Galaterbrevet kapitel 6, vers 7. ሰብ ነቲ ዝዘርኦ ንዕኡ ከዓጽዶ እሞ ኣይትጠበሩ ኣምላኽ ኣይዕሾን እዩ Det står, bedra inte er själva. Gud lurar man inte. Den människan sår ska hon också få skörda. ብዙሕ ግዜ ህይወት ናይ ዘርእን ናይ ዓጺድን መሪሕ ከም ዘለዋ ስለ ዘይንፈልጥ ኣብ እንገብሮ ኣይንጥንቀቕን ኢና ኣብ ንዓጽዶ ድማ ነማር I livet så finns den här principen så och skörda. Och oftast när vi inte är medvetna om det så går vi förlust. እግዚአብሔር ኣይዕሾን ሰብ ነቲ ዝዘርኦስ ንዑ ይደዓጽዶ እዩ መጽሓፍ ቅዱስ Guds ord säger, Gud lurar man inte. En människa det den sår får den också skörda. እንተ ደኣ ንኻልኦት ሰባት ክፉኣት ኮይና Om vi är väldigt fula mot andra människor, ንዓና ድማ ብዙሓት ክፉኣት ክትስኡና እዩ då kommer vi få många som reser sig mot oss. እንተ ደኣ ንኻልኦት ሰባት ሕማቕ ንገብር ኮይና Om vi gör dåliga saker gentemot andra, ብዕፅፊ ብዙሕ ሕማቕ ከጋጥመና እዩ då kommer vi få dubbelt så mycket också gentemot oss. ኣምላኽ ኣይኮነን ከም ደጋጥመና ድገብር ደሎ Det är inte Gud som gör att det här möter oss. እቲ ናይ ህይወት ስርዓት ይኹም ድገብረና ደሎ Det är livets ordning som gör så. ማለት ጣፍ ዘርእካ ስርናይ ኣይተዓጽድን ኢኻ Så om du sår till exempel mjöl, förväntar dig inte majs. ስለዚ ሰብ ነቲ ድዘርኦ ልክዕ ንዑ ይደዓጽድ Exakt det du har sått, det du kommer också få skörda. ክትዓጽዱ ከለኹም ግን ዕፅፊ ናይቲ ድዘርኣኩሞ ኢኹም ትዓጽዱ Men när ni sår, ni får ni dubbelt av det ni har sått. ስለዚ ጽባሕ ንጎ እንታይ ክትዓጽዱ ትደልዩ ኣለኹም ድውሰን ሎሚ እንታይ ትዘርኡ ኣለኹም Så vad ni kommer få skörda de kommande åren, det är vad du sår nu. ሎሚ ንኻልኦት ለውሃትን ምሕረትን ደይነርኢ እንተኾይና ጽባሕ ንጎ ከዓ ንዓና ለውሃትን ምሕረትን ድኾኑ ሰባት ክረኽቡና እዩ Så om vi inte visar barmhärtighet och ödmjukhet gentemot andra idag så kommer vi inte få möta dig framöver. ስለዚ ኩሉ ግዜ ኣብ ህይወት ትገብርዎ ነገር ጥንቁቓት ክትኮኑ ኣለኩም Så var alltid medvetna i vad ni gör i livet. ምኽንያቱ ዘርኢ እዩ Det är för att det är frö. ዘርኢ እዩ Det är frö. ጽባሕ ንጎ ከም ትዓጽዱ ኣይትረስቡ Glöm inte att morgondagen så kommer ni få skörda det. ብዙሕ ግዜ ብህይወትና ክፉእ ነገር ክመጽእ ከሎና ኣምላኽ ኢና ነማርር Så oftast när dåliga saker kommer i våra liv, vi blir arga och ropar mot Gud. ኖ ንኣምላኽ ኣይተማርሩ ንርእስኹም ኢኹም ከተማርሩ ዘለኩም Så var inte arga mot Gud och klaga på Gud. Det är er själva ni ska tänka på. ምኽንያቱ ባዕልኹም ድዘርኣኩሞ ኢኹም ትዓጽዱ ዘለኹም Och det är för att det ni sått, det är det ni skördar. ባዕልና ድዘርኣና ኢና ንዓጽዶ ዘለና Det vi själva har sått, det är det vi skördar. ንኣብነት ንኣዳም ኣምላኽ ክፈጥሮ ከሎ ባርኾ ኢደ Exempelvis när vi läser när Gud skapade Adam, det står att han välsignade honom. ክገብሮ ዘይግብኦ ምስ ገበረ ግን ናይቲ ዝገበሮ ዓጺድ ክነግሮ ከሎ ድማ ምድሪ ብጻዕርኻ ክትበልዕኻ ክትክርተት ኢኻ ኢሉ Men när han gjorde det han inte borde göra så sa Gud till honom, konsekvensen är att du kommer få slita för att få din föda. ኣብ ብዙሕ ናይ ክርተት ናብራኣት እዩ Och då gick han in i mycket slit. ቀጺሉ ናይቲ ዝገበሮ ውጽኢት ጎይታ ኣብ ምዕራፍ 3 ነጊሩ Och resultatet av det han gjorde så berättade Gud för oss i kapitel 3. ካብ ኤደን ገነት ተሰጊጉ Han blev utskickad från Edens lustgård. ንሰበይቱ ብጻዕሪ ክትጠንስኢ ክትሓርሲኢ ተባሂላ Hans fru fick att hon ska få föda i smärta. ንሱ ድማ ብጻዕሩ ክበልዕ እዩ ተባሂሉ Och det står att han kommer få i slit för att arbeta för sin föda. እዚ ኩሉ ግን ኣምላኽ ስለ ዝፈቐዶ ይኮነን Men allt det här, det var inte för att Gud ville det. ዘብኡ ይኹም ገይሩ Det är hans frö som ledde till det. መጽሓፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ምሳሌ 22:8 I Ordspråksboken kapitel 22, vers 8. እቲ ኣበሳ ዝዘርእ መከራ ይዓጽድ ብሸወት ቁጣዓ ድማ ይጠፍእ ኢልዎ Det står, den som sår orätt får skörda fördärv. Hans vredes stav ska få ett slut. እንተ ደኣ ኣበሳ ዘርኢና Om vi sår orätt, ብዙሕ መከራኻ ክንዓጽድ ኢና då kommer vi få skörda många som leder till fördärv. ኣብ ህይወትኩም ክትርእይዎ ዶ ይትደልዩ Det ni inte vill se i era liv, ንኻልኦት ኣይትግበርዎ gör inte det gentemot andra. ኣብ ልዕሊ ካልኦት ኣይትፈጽምዎ Gör inte det gentemot andra. ምኽንያቱ ጽባሕ ንጎ ተመሊሱ ናባኹም ክመጽእ እዩ För morgondagen kommer det annars leda tillbaka till er. መጽሓፍ ቅዱስ ሆሴዕ ክዛረብ ከሎ ምዕራፍ 8 I Hosea kapitel 8, vers 7. ተወሲኡ 7 ከምዚ ኢሉ ኣሎ ንፋስ ይዘርኡ ኣለዉ ኢሉ ህበቡላ ድማ ክዓጽዱ እዮም ኢሉ Det står, vind sådde och storm ska de skörda. እንተ ደኣ ንፋስ ዘርኢካ ንፋስ ዘይኮነስ ህበቡላ ኢኻ ትዓጽድ Så om du sår vind, det är inte vind du får. Du kommer få skörda storm.
ريخم بغالا أزراربا عتيد كاب زرقي بوزح أزفي بزح Så med andra ord, det du sår, det skörden du kommer få är mer än vad du har sått. سلازي مصحف قدس سناي نكر نمكبار هيتسلكيلو Därför Guds ord säger, var inte lata för att göra goda saker. مخنياتهم بزح سناي نكر ما تاكل عسلو Och det är för att ni ska kunna skörda många bra saker också. أبزرهم تتنكحوا أبعتيدكم تحوسوا Så var försiktiga i er så att ni ska vara glada i er skörd. نسهم بلساتهم كورات اليوم Ni är värdefulla och segrare. شالوم Guds frid.